plast med limefrukter. Bollar med kokain har preparerats för att se ut som lime och sen skickas till flera länder, också Europa. Vädret idag, mycket moln, bara längst i norr dominerar solen. Regn drar österut och följs av uppklarande väder och friska västvindar vid västkusten. Till natten bromsar regnet upp över södra Norrland och det kan komma rikligt med regn i Härjedalen, södra Jämtland, västra Medelpad och västra Hälsingland. Rapport tackar så mycket för den här gången. Senaste nytt hittar du alltid på svt.se. Välkommen till Agenda i helt ny kostym. Ikväll intervjuar jag finansminister Anders Borg som redan är på plats. Har regeringen verkligen råd med ännu en skattesänkning? Och mer i kvällens program. Varför vill Socialdemokraterna behålla jobbskatteavdraget som de egentligen är emot? Stefan Löfven, gäst i Agenda. Bilderna på de ihjälgasade syriska barnen skakar världen. Kommer USA gå till attack? Jenny, Sebastian och Ivan, vi har letat upp svenskarna som partiledarna använder sig av i den politiska retoriken. Men allra först gäller det Arbetsförmedlingens chef Angeles Bermudez-Svankvist som fick sparken idag. Som ni kanske hörde Aktuellt så förklarade arbetsmarknadsminister Hillevi Engström att beslutet bygger på, citat, en samlad bedömning. Välkommen hit, finansminister Anders Borg. Tack så mycket. Vad betyder det där? Varför sparkar ni henne? Ja, det centrala är nu att man måste få en ledning för Arbetsförmedlingen som kan fokusera på uppdraget att stötta de som är långtidsarbetslösa, säkra att man har god ordning på pengarna och att den här myndigheten fungerar bättre framåt. När man har landat i en sits där styrelsen och generaldirektören har så pass betydande samarbetssvårigheter, ja, då är det rimligt att man får landa det på ett sätt att man hittar en ny ledning som kan få arbetsro och ta organisationen framåt. Hur har organisationen och Arbetsförmedlingen drabbats av att det varit så dålig relation mellan styrelse och ledning? Ja, det här är ju en komplex organisation som under åren ofta har haft en hel del styrningsproblem. Så att det är ju inte någonting som tillkommit nu. Men när man får den här akuta situationen med förtroendefrågor mellan styrelse och generaldirektör, ja, då har man inte så mycket annat att göra. Därför att nyckeln är ju att man snabbt kommer igång att fokusera på långtidsarbetslöshet och framförallt att få en större effektivitet i de medel som används. Vad betyder uppgifterna om de här skyhöga mobilräkningarna, över 300 000? Jag vill inte ge mig in i vilka olika så att säga, avvägningar som styrelsen har gjort, men för regeringens sida blir det ju så att när de har landat i att det finns ett sån så pass skarp konflikt mellan generaldirektör och styrelse, då kan man inte dra någon annan slutsats än att det här måste få en ny ledning. Var Angeles Bermudez-Svankvist en felrekrytering? Ja, hon rekryterades ju utifrån en så här opolitisk process där man försökte hitta en så lämplig person som möjligt. Men det är en svår verksamhet att styra. Det har varit stora förändringar av Arbetsförmedlingen under senare år. Och vi har ju haft en väldigt besvärlig internationell kris. Så att, det är en organisation som nästan alltid är under stark kritik. Ni var hemskt nöjda med henne, minns jag då, när hon tillsattes. Så det var väldigt stora ord. Nu slutar det här på ett väldigt misslyckat vis. Vad tänker du om det? Det har varit en lång och betydelsefull och central omprioritering av arbetsmedlingsverksamhet. Nu landar det i att man byter ledning. Då får vi en ny ledning som måste sätta all kraft och all energi att skapa stabilitet i organisationen. Borde inte generaldirektören ha bytts ut tidigare med tanke på all den kritik som har varit under ganska lång tid om en ineffektiv arbetsförmedling? Ja, alltså, Arbetsförmedlingen har alltid en hög grad av kritik mot sig. Det har nästan alltid varit en av de myndigheter som inte har så högt förtroende. Och det beror på att det i grund och botten är ett svårt verktyg att använda. Många av de här åtgärderna är inte speciellt effektiva, utan det är någonting man får ta till när man är i en svår ekonomisk kris. Inte därför att man ska ha någon övertro på dem. Okay. Vi ska prata vidare alldeles strax, men om något helt annat. Har regeringen verkligen råd att sänka skatterna ännu en gång?
Nej, säger en rad experter, men Moderaterna vill driva igenom nya skattesänkningar redan vid årsskiftet. I slutet av augusti varje år är det dags för ministrarna att bege sig till Harpsund för att förhandla om budgeten. Ritualen är alltid densamma. På fredag eftermiddagen ställer den fortfarande somrigt klädda regeringen upp sig på trappen. Sen är det finansministerns tur. På Harpsund förväntas denne ge besked om hur mycket pengar det finns till reformer nästa år. Den här gången var det ingen struntsumma. Vi gör bedömningen att när vi ska stötta ekonomin och få lite bättre utveckling på arbetsmarknaden, då är 25 miljarder väl avvägt givet att vi då ser att vi kommer tillbaka till starka offentliga finanser under åren framåt. När det som nu är valår brer Borg förstås på lite extra, säger Erik Åsbrink som själv stått där på Harpsund. I väldigt hög grad. Det här är sista chansen så att säga att lägga förslag från regeringen som hinner genomföras och synas före valet. Att lägga förslag under 2014 är nog för sent. De hinner liksom inte träda i kraft. Så att det är nu det gäller. Och det som gäller för i alla fall Moderaterna är skattesänkningar. Så sent som förra veckan sa Fredrik Reinfeldt att han vill lägga det mesta av reformutrymmet på ett femte jobbskatteavdrag. Det verkar som att regeringen ändå vill försöka göra det här valet till någon form av plånboksval. Där man ställer skattesänkningar mot andra satsningar. Ett problem för Anders Borg är rimligen att de 25 miljarderna han vill lägga på reformer egentligen inte finns. Detta enligt regeringens egen expertmyndighet. Ja, eftersom att vi bedömer att reformutrymmet är i princip då noll under den här fyraårsperioden framåt. Så allting man gör i närtid så att säga måste betalas senare på ett eller annat sätt. Då. Så om man gör detta och då står man nästa år vid den här tiden och kanske måste göra besparingar alldeles innan valet? Ja, antingen höjda skatter då eller sänkta utgifter. Men när ett val stod för dörren brukade det snarare låta så här på Harpsund. Reformer! Att i valrörelsen tvingas prata om skattehöjningar eller minskad välfärd, det vill ingen. Jag tror inte det, för att inget parti har ett starkt intresse av att gå till val på att vi ska höja skatter och skära utgifter så nära in på valet. Det tror jag inte vi kommer att se. Nej, man kommer inte att våga göra det. Så att det man gör nu är i praktiken att man överger överskottsmålet, men utan att deklarera det och utan att vi får någon tydlig debatt om det. Jag håller regeringen i tysthet på att överge det nästan heliga överskottsmålet, den sparsamhetsregel som infördes under 90-talskrisen. Här är regeringen och Konjunkturinstitutet av olika åsikt. Regeringen gör en annan ekonomisk bedömning och där använder regeringen ett antal indikatorer och enligt vissa av dessa så skulle man kanske kunna hävda att de uppnår sina mål. Men som sagt, enligt vår ekonomiska bedömning så är det tveksamt. Lars Calmfors är inte bara bekymrad över att det inte är någon debatt kring överskottsmålet. Han tycker också att konsekvenserna av fler jobbskatteavdrag borde diskuteras mer. Ja, alltså ytterligare jobbskatteavdrag innebär ju, även om det sätter fler människor i arbete, så kostar det netto väldigt mycket. Det betyder ju att det blir svårare att finansiera de offentliga utgifterna då i framtiden. Och det är ett stort problem eftersom vi har en befolkningsutveckling med större andel äldre som kommer att kosta. Så man minskar, kan man säga, det offentliga välfärdsåtagandet utan att vi egentligen har någon riktigt tydlig debatt om det. Ja, Anders Borg, varken Konjunkturinstitutet eller er egen tidigare rådgivare Lars Calmfors anser att det finns några pengar i reformutrymme, medan du pratar om 25 miljarder. Ja, Sverige har ju starkare offentliga finanser än nästan alla jämförbara länder. Vi har en skuld som ligger på halva nivån i Tyskland, för att ta ett exempel. Nästan alla internationella organisationer, IMF och OECD, säger att vi måste stötta ekonomin i ett läge där arbetslösheten är hög och vi har en mycket, mycket besvärlig internationell situation. Ja, då är det rimligt att vi utnyttjar den styrkeposition vi har. Därför att jobben i Sverige kommer inte med någon draghjälp utifrån. Därför att där råder det fortfarande eurokris och vi har svag internationell utveckling. Så att ska vi säkra jobb i Sverige, då måste det ytterst handla om att hushållen har lite mer rörelseutrymme och att vi har en styrka i den kommunala ekonomin och i våra investeringar som gör att vi skapar förutsättningar för jobb. Men betyder det att det kan vara rätt att det finns noll
reformutrymme, men ni gör det ändå. Eller hur kan ni komma fram till så olika summor? Det är inte så stora skillnader i de här bedömningarna. De flesta är överens om att Sverige har starkare finanser än praktiskt taget alla andra länder. Men om vi tittar på Sverige nu och inte jämför med andra länder. Och då är det ju så att vårt manöverutrymme beror ju på hur vi ser ut jämfört med andra. Har vi hög trovärdighet därför att andra har en större underskott, ja då har vi ett manöverutrymme som de saknar. Och det ska vi använda därför att jobben är en oerhört central fråga. Sen kommer vi tillbaka till ungefär 1% överskott. Vi och Konjunkturinstitutet och Ekonomistyrningsverket har ju alla prognoser om att överskotten kommer att gå upp över 1% mot slutet av de prognosperioder vi jobbar med. Konjunkturinstitutet sa ju här också att om man sänker skatterna för 16 miljarder som ni är på väg eller vill göra i alla fall, då kommer det bli surt efter. Då blir det höjda skatter. Om ni får fortsätta regera med er politik då, så blir det höjda skatter senare. Det är inte den bedömning vi gör. Det är klart att man måste vara väldigt noggrann och alltid ompröva de offentliga åtagandena. Vi har ju sett till exempel att kostnaderna för sjukförsäkring, förtidspension och pensionssystem är nu på väg att öka kraftigt. Och det är oerhört centralt att vi har en god kostnadskontroll. Att vi har du råd med det då? Ja, det är viktigt att vi har ordning och reda och att vi säkrar att vi inte då till exempel börjar luckra upp bidragssystemen. För då knuffar ju det ut det mesta andra. Sverige har kanske är ett av de länder som har mest omfattande sociala trygghetsprogram. Vad vi behöver i Sverige är en politik som skyddar jobb. Och då är det centralt att det lönar sig att jobba så att människor går in på arbetsmarknaden och jobbar mer. Det är genom att få fler i arbete vi klarar välfärden långsiktigt. Fast vi blir allt fler äldre i landet och Lars Calmfors och många med honom oroar sig över det här. Hur ska man kunna se till att vi har en välfärd för alla på några års sikt om man fortsätter sänka skatten? Och då menar vi har inte råd med det. Ja, alltså vi har alltså halva den svenska ekonomin, halva BNP används i offentlig sektor. Så det är få länder som har en så omfattande offentlig sektor som Sverige. Det är klart att det lägger också en belastning på ekonomin. Om vi ska konkurrera med andra länder där skatterna är lägre, ja, då finns det en risk att jobben växer långsammare här. Men blir det på bekostnad av välfärden på något sätt? Det har vi ju kunnat visa att vi inte har varit på bekostnad av välfärden. Vi har ökat utgifterna på utbildning, på trygghetssystem och sjukvården under de här åren. Så att vi har kunnat sänka skatterna, ha god ordning i ekonomin och tillföra resurser till exempelvis skolan. Men det bygger ju på att vi har haft kontroll på bidragssystemen. Låter man som Socialdemokraterna vill bidragssystemen öppnas, ja då kommer det trycka ut i princip allt annat ur den offentliga ekonomin. Hör inte det här i någon mån ihop med, alltså ditt resonemang här, hör inte det i någon mån ihop med att vi närmar oss ett valår? Vi la i storleksordning 25 miljarder i förra budgeten. Då valde vi inriktningen på infrastruktur, forskning och förbättringar på skattesidan. Nu kommer vi landa på ungefär samma omfattning av de här programmen. Det finns ju de som har talat om att vi skulle gå upp till 70 och 80 miljarder. Jag hörde LO häromdagen var ute med den typen av siffror. Det här är en försiktig och måttfull politik för att stötta jobben. Den är väl avvägd och den gör att vi kan upprätthålla en väldigt hög grad av trovärdighet för ekonomiska politik. Vi hörde Erik Åsbrink här tidigare, finansminister, säga att det finns inte en finansminister som inte blir lite extra expansiv när val närmar sig. Skulle du vara ett undantag då? Nej, vi har försökt väga av det här noggrant. Vi var försiktiga under 10 och 11 när vi hade, och 12 när vi hade, framförallt 10 och 11 när vi hade stark ekonomi. Sen har vi varit lite mer expansiva nu när krisen har kommit tillbaka. Vi måste ju möta en internationell utveckling där vi i princip... Men bryr du inte alls om att det är val? Självklart ska vi väga in också att det är ett valår. Men när vi ser utvecklingen i omvärlden som svag och en arbetslöshet som ligger kvar över 8%, då är det rätt självklart att vi ska göra insatser för att stötta jobben. Du, när vi pratar lite om det som kanske bekymrar dig, eller så gör det inte det, något som många funderar över i alla fall. Men Socialdemokraternas ledare Stefan Löfven är ju på väg in i studion här också. Jag ska prata med honom om en stund. Vad tror du, vad är det som håller honom bakom om nätterna? Det stora bekymret för Socialdemokraterna är ju att de inte har ett regeringsalternativ. De är ett 30% parti som gör anspråk på att regera landet själva, och så fungerar det ju inte, utan de måste komma samman med Miljöpartiet och Vänsterpartiet. De borde sätta sig ner och förhandla med dem, så vi får veta om det blir kraftiga bensinskattehöjningar vid sidan av de mycket stora skattehöjningar Socialdemokraterna själva föreslår. Så att demokrati bygger på att väljarna kan fatta informerade beslut. Då ska man redovisa vad man tänker föra för politik före valet, och det har ju inte Socialdemokraterna gjort. Jag ska se vad han säger om det och höra vad han tror är som oroar dig allra mest. Tack för att du kom till Agenda. Tack så mycket.
Bilderna på de döda barnen från en av Damaskus förorter är svåra att glömma. Och allt tyder på att det är kemiska stridsmedel som har dödat hundratals och skadat tusentals syrier. Det reportage vi nu ska visa innehåller bilder på döende barn som är nästan outhärdligt att se. Bilderna av människor i Damaskus som kämpar för sitt liv med andningssvårigheter och fradga vid munnen har spritts över världen och väcker avsky. Barn som inte kan andas och döda barn på rad. Är det de här bilderna som kommer att ändra världens syn på kriget i Syrien? Videomaterialet vi ser är från internet och kan inte kontrolleras. Men raderna av staplade lik är skrämmande. Och de för tankarna till bilderna från Halabja i Irak 1988, då Saddam Hussein satte in gas mot kurderna och omkring 5000 människor dog. Den grymheten förändrade hur världen såg på Saddam Hussein. Och bilderna från Srebrenica i Bosnien 1995, där närmare 8000 män och pojkar massakrerades, var det som chockade världen till ett uppvaknande att det var folkmord som pågick i det forna Jugoslavien. Och det ledde också till slut till ett NATO-ingripande i Bosnien. Har vi med det som uppges var en gasattack i Damaskus passerat den röda linje som enligt president Barack Obama inte fick överträdas av den syriska regimen? The world is watching. The use of chemical weapons is and would be totally unacceptable. And if you make the tragic mistake of using these weapons, there will be consequences and you will be held accountable. Det kommer fördömanden från alla håll och krav på en utredning. FN:s inspektörer finns ju redan på plats för att undersöka tidigare anklagelser om användande av kemiska vapen. Det har länge antagits att den syriska regimen har nervgaser och man har inte skrivit på FN-konventionen mot kemiska vapen. Men attacken väcker också många frågor. Vem tjänar på den här massakern? Oppositionen eller regimen? Det finns misstankar om att båda sidor kan ha använt kemiska vapen i striderna. Även om det borde vara regeringen som har monopol på gifterna så kan oppositionen också ha fått tag på kemiska stridsmedel. Det talas om insmugglade gifter bland annat från Libyens tömda vapenlager. Regimen förnekar bestämt att de använt kemiska vapen. Båda parter skyller attacken på varandra. Frågan är vad som händer nu om de här bilderna verkligen blir en vändpunkt. Ja, det är fruktansvärda bilder från Syrien, men vi på Agenda har ändå valt att publicera dem och det gör vi för att just de här bilderna kan komma att få betydelse för den fortsatta utvecklingen. Och det ska vi nu prata med två gäster om. Välkomna Katarina Engberg, säkerhetspolitisk expert, och Jan Hallenberg, professor för Försvarshögskolan. Vad säger ni? Kan detta bli en vändpunkt? Ja, det kan bli en vändpunkt på det sättet. Jag tror att det internationella samfundet med USA i ledningen kommer att ingripa. De kommer att bestraffa den syriska regeringen, det är min gissning. Men jag tror inte man ska tro att det här kommer innebära en så stort ingripande så att hela inbördeskriget verkligen tar en annan vändning. Men någon bestraffning tror jag på. Katarina? Det är en vändning på så sätt att FN nu får en förstärkt roll. De tidigare FN-medlarna har ju avgått, eller Kofi Annan avgick, och FN har ju varit marginaliserat. Men om nu FN får komma in och utföra sin inspektion... Ja, vi fick ju besked om det idag, ja, att Syrien släpper in vapeninspektörerna. Det är ett stort framsteg, och det är ju sedan både Iran och Ryssland, Syriens vänner, har faktiskt talat om för Assad att nu måste han släppa in FN.
Och om FN kan komma in och utföra en undersökning som då kan bevisa vad som har hänt, och rimligen då när man ser omfattningen, vilka vapen som används, så även om inte FN har mandat att tala om vem som har ansvaret, så kommer det framstå ganska klart vem som är ansvarig. Det är positivt att FN får en roll. Är man optimistisk kan man säga att det kan möjligen förstärka möjligheten till förhandlingar. Därför detta tvingar ju också Assad på defensiven. Han har ju varit på offensiven på slagfältet under ett tag, bland annat med hjälp av Hezbollah. Och möjligen är det ju så att regimen har blivit för arrogant när det gäller just användning av kemiska stridsmedel. Och det här kan de möjligen bidra till att det kan bli allvar över Genève-förhandlingar om en fredlig lösning. Men det är en mycket optimistisk tolkning. Mm. Och skulle den dörren vara stängd så spekuleras det nu i om USA då vid sidan av FN, eftersom FN är låst av veton från Kina och Ryssland. Precis. Jag gick ju ett steg längre än Katarina, min analys där. Så att jag tror att det kommer att bli de här inspektionerna. Men det är väldigt svårt att veta hur det precisa de utslagen blir. Och som Katarina sa så har de inte mandat att bestämma vem som använder vapen, utan bara att det har använts. Men alltså det kommer att bli FN-diskussioner. Min gissning är att Ryssland kommer fortfarande vara emot någon form av ingripande. Och i förlängningen tror jag på någon form av vedergällning här. Och det kan möjligen i en senare skede leda till förhandlingar. Det är väldigt svårt att spekulera i exakt vilka steg som kommer att följa på dem som Katarina. Men då talade du om kryssningsmissiler? Ja, kryssningsmissiler. Alltså typen bestraffning snarare än ingripande av typen som skedde i Kosovo eller i... Och då talar du om USA och president Obama. Och vad skulle driva honom? Vad skulle motivet vara? Ja, för det första måste väl då administrationen bestämma sig för om inspektören har kommit in. Ska man genomföra en bestraffning i det läget? Det är inte säkert. Jag är inte säker på det. Men vad som står på spel för administrationen när det gäller att säga att det finns en röd linje för användning av kemvapen, ja, det är ju att det har funnits ett tabu mot användning av kemvapen. Att vi har konventioner på plats, det beror ju på att européerna dog i hundratusentals under första världskriget. Och baserat på de erfarenheterna har man förbjudit de vapnen. Så är ju ett av få länder som inte har skrivit på kemvapenkonventionen. Så det är ju då den rent humanitära frågan. Men sen ligger ju nära i kloss med kemvapen ligger ju kärnvapnen. Och då har för USA en väldigt viktig fråga fortsatt, det är ju förhandlingarna kring Irans kärnenergiprogram. Och det är naturligtvis så att administrationen, om den inte skulle upplevas trovärdig när det gäller den röda linjen som har passerats i Syrien vad gäller kemvapen, ja, hur ska man då tro på att man kommer sätta makt bakom orden när det gäller Iran? Och så det är en trovärdighetsfråga för USA det här? Och det gäller kanske ännu mera kärnenergiprogrammet i Iran än kemvapnen i Syrien. Jag tror att det är precis som Katarina säger, i båda fallen så är USAs trovärdighet på spel. Och jag menar, kan man lösa det här förhandlingsvägen så skulle USA föredra detta. Men om det inte går, då tror jag att det blir det här ytterligare steget. Men det finns en risk då att man tror att det blir ett internationellt ingripande och så kommer liksom hela konflikten att på något sätt tas om hand. Det tror jag inte. Och inga soldater på marken. Det är någonting helt annat än vad som jag föreställer mig är möjligen troligt. Alltså. Det tror jag absolut inte på. Häromdagen kom tidningsuppgifter, New York Times tror jag var, som skrev att folket kring Obama nu studerar exemplet Kosovo. Där NATO gick in och utan vid sidan av FN, för man hade inget FN-mandat, att man skulle titta på en liknande. Stämmer det, tror ni? Är det så man funderar? Ja, man måste ju undersöka alla tänkbara möjligheter, och det är en sån möjlighet att FN säkerhetsråd kommer att fortsätta vara låst, precis som jag har sagt. Ja, det är ett användande av luftstridskrafter på avstånd utifrån hangarfartyg i Medelhavet eller någon annanstans, där man försöker att slå till mot närpunkter i den infrastruktur som används för då användning av kemvapen. Om nu amerikanerna kommer att gå fram och säga att vi anser att det är klart att den syriska regimen är ansvarig. Jag slår till mot närpunkter i infrastrukturen. Det kan vara ledningscentraler, det kan vara avfyrningsramper om man är så säker på exakt vilka mål man kan ha för kampanjen. Hur skulle det påverka den syriska regimen? En varningssignal. Ja, det är en varningssignal. Skulle det byta? Ja, jag tror att det är en varningssignal. Amerikanerna har också talat om de har ju sedan över ett år tillbaka förberett för att kunna ingripa mot Syriens innehav av kemvapen. De har en styrka på 200
personer i Jordanien som har övat tillsammans med jordaniska stridskrafter och större amerikanska stridskrafter för att kunna gå in och ta hand om kemvapnen om de anser att de håller på att komma på drift eller användas i stor skala. Och det är också en annan möjlighet om amerikanerna vill använda militära medel att de skapar en begränsad flygförbudszon på gränsen till Jordanien. Där skulle de också då lite effektivare kunna träna den delar av oppositionen som de anser är anständiga. Men tror du att USA kan skrämma Syrien till någon passivitet? Alltså, men om du säger motsatsen, alltså kan USA tolerera att en regim, de har redan använt kemvapen några gånger i liten skala. Man skulle kunna tolka det här som en stor test av att amerikanerna, är de verkligen beredda att stå för sitt ord? Alltså det kan tolkas som ett djävulskt spel det här. Och om syrierna denna gång får igenom sin linje, när ska amerikanerna dra den röda linjen nästa gång? Alltså det är min logik som jag tror att om inte förhandlingsvägen lyckas så blir det någon form av bestraffning. Jag tror, men det kommer bli en internationell bestraffning. Det är ett möte i Jordanien just imorgon med ett antal militära befälhavare. Där tror jag att man kommer diskutera de här optionerna som Katarina var inne på en del av dem. Och jag tror att det första är den här någon form av kryssningsmissil eller kanske. Men då måste det vara flera andra länder, för förmodligen några muslimska länder som står till också. Varför är det viktigt? USA har tydligt visat att vi kommer inte att gå ensamma. Vi måste ha stöd. Det måste vara en koalition. Men man ska inte tro, och som Jan också säger, att amerikanerna är på väg att ge sig in att avgöra inbördeskriget. Det vill inte amerikanerna ha. Och dessutom finns det ingen bra part att satsa på inbördeskriget. Det är en komplicerad bild på oppositionen här. Mm. Precis, just med en allt mer förstärkt ställning som det tyvärr verkar för jihadistiska grupper så finns det inga bra att satsa på, parter att satsa på. Så det står inte för dörren. Tack så mycket båda två. Vi fortsätter följa utvecklingen. Tack för att ni kom till Agenda. Massaken på oskyldiga civila i Damaskus gör sannolikt att ännu fler syrier försöker fly landet. Hittills har över 2 miljoner människor flytt Syrien och enligt FN:s barnfond är hälften barn, de flesta under 11 år. Men samtidigt som världen förfasas över det förmodade gasangreppet så fortsätter Europa att stänga flyktingarna ute. Utan visum är det idag mycket svårt för syrier att komma in i Europa på laglig väg. Och nu säger jag välkommen till nästa gäst, Alexandra Segenstedt, jurist vid Röda Korset. Välkommen dit. Tack så mycket. Var kan syriska flyktingar ta vägen idag egentligen? Ja, de här siffrorna du läste upp är fruktansvärda. Det är en av de största flyktingkatastroferna inom överskådlig tid. Och man ska inte glömma att närmare 4 miljoner flyktingar är fortfarande kvar inne i Syrien. Alltså på flykt inom sitt eget land. Men var de befinner sig idag, det är grannländerna. Det är Jordanien, Libanon, Irak, Egypten, Turkiet. Grannländerna har tagit och tar fortsatt ett jättestort ansvar för de här människorna som tvingas fly, förföljelse, grova mänskliga rättighetskränkningar. Och hur har de det i grannländerna? Ja, det är ju tufft att se på ett land som Libanon där, som har en befolkning på 4 miljoner. Där FN nu tror att det kommer närma sig 1 miljon syriska flyktingar där i slutet av året. Det säger sig självt att det är en ohållbar situation och det påverkar ju hela regionen och stabiliteten i hela regionen. Och så dörren till Europa då, som är så svår att komma igenom. Varför är det så? Vad består det här i för svårigheter? Ja, EU och EUs medlemsländer har ju under ganska många år arbetat ganska kraftfullt för att stävja vad man kallar stävja den irreguljära migrationen, alltså möjligheten att ta sig in till Europa oavsett om man är så kallad ekonomisk migrant eller om man är i behov av internationellt skydd. Och där har ju så som Grekland till exempel sedan 2012 ytterligare förstärkt sin gränsbevakning mot Turkiet. Så att det finns ju idag inga legala vägar in att söka det här skyddet. Och det gör ju att vi idag enkom har sedan konflikten bröt ut cirka 40 000 människor i Syrien som har tagit sig till Europa. Om man jämför då med över 3 miljoner människor. Så här skiljer man inte på människor som flyr för sina liv från krig och människor som tar sig till andra länder av ekonomiska skäl? Nej, alla påverkas ju av de här hårda gränskontrollerna för att det finns inga legala vägar in. Och där har ju vi tillsammans med våra systerföreningar i Europa, för vi möter ju dagligdags konsekvenserna av den här politiken. Vi möter människor som inte kan ta sig till Europa, människor som dör på sin väg till Europa. Och där måste vi, och när jag menar, säger vi så menar jag hela Europa, våra medlemsländer och våra politiker, tar ett gemensamt ansvar. Så ni kräver?
Vi kräver bland annat att man ska kunna undanta viseringskraven vid sådana här allvarliga humanitära kriser. Så flyktingar från Syrien skulle inte behöva visum för att komma in i Europa? Det som säger. Ett exempel. Mm. Eller om man har blivit erkänd av UNHCR som flykting, alltså FNs flyktingkommissariat, så ska man kanske undantas visum. Vi kräver en oberoende övervakning av Europas gränser så att inte det här förekommer att människor dör på sin väg hit eller att de skickas tillbaka utan att få bli prövade. Mm. Och vi kräver att EU:s gränsövervakningsmyndighet Frontex också blir mycket mer transparent och att det också blir en övervakning av den myndighetens arbete. Men än så länge är det alltså väldigt svårt. Tack så mycket för att du kom hit till Agenda. Ja, Socialdemokraternas ledare har problem med skattefrågan. Moderaterna vill ju införa ett femte jobbskatteavdrag vid årsskiftet. En skattesänkning som kommer bli kvar även om Socialdemokraterna skulle vinna nästa års val. Detta trots att Stefan Löfven är stark motståndare till regeringens skattesänkningar. Så här lät i Vasaparken i Stockholm idag. Och blickar vi nu framåt så blir valet än tydligare. Valet om ett år kommer stå om samma sak. Ska det vara ett sjätte, sjunde, åttonde, nionde skattesänkning, skatteavdrag? Eller ska det för en gång skulle bli en satsning på skolan för dina barn? Ska det bli en välfärdssatsning för dig och din familj? Och ska vi för första gången på länge se till att investera riktigt i jobb och utbildning så att vi alla klarar ekonomin i framtiden? Det är det valet kommer att stå om jag kan säga er. Jag ser fram emot det valet. Och nu sitter Stefan Löfven livslevande här i Agenda Studio. Välkommen hit. Tack så mycket. Ja, du räknar upp sjätte, sjunde, åttonde jobbskatteavdrag. Men det som nu är aktuellt är det femte som Moderaterna vill införa vid årsskiftet. Vad tycker du om det? Jag vill säga att vi är emot det femte jobbskatteavdraget. Det finns bättre användning för pengarna och vi kommer tydligt visa i höst att vi vill satsa och investera i jobben, det är utbildningen och det är välfärden. Mm. Så vad gör du om du vinner valet? Vad händer med det där? Av jobbskatteavdraget då? Först ska vi se vilket förslag som läggs fram. Men nu är det ju faktiskt upp till Fredrik Reinfeldt. Det är hans val, det är hans ansvar. Om han nu vill med Sverigedemokraternas hjälp genomföra det här avdraget. Och då har vi sagt att de människor som tjänar 60 000 kronor eller mindre i månaden, de ska inte se den här skatten höjas igen. Så de flesta kommer få behålla det här jobbskatteavdraget, även med dig vid makten? Svaret ja. Varför behålla något du är emot? Och det är så här att varje år så finns ett budgetutrymme, ett reformutrymme som vi ska diskutera hur vi vill använda det. I höst kommer vi vara väldigt, väldigt tydliga med att vi behöver mer investeringar, jobb i skola och välfärd. Det är vår prioritering. Om nu Fredrik Reinfeldt och hans regering väljer tillsammans med Sverigedemokraterna att göra en annan prioritering, då är det jag har att hantera. Om jag ska tilldelas som statsminister nästa år. Det är det som är verkligheten. Fast det är väldigt svårt att förstå det där, för ni är emot skattesänkningarna. Men ändå så ska du ha kvar det. Det är så här att varje tillträdande statsminister, varje tillträdande regering får ju ta den situation som gäller då. Det är ju inte så att den här regeringen med Reinfeldt har rivit upp alla beslut som de har varit emot före. Utan de har en situation att anpassa sig till och det har vi också. Ja, okay. Vi kommer att se till att vara väldigt tydliga på mycket mer aktiv jobbpolitik. Mer satsning på skolan, det kommer vi att göra. Mm. Sen har vi i statsbudgeten ungefär 20 inkomstposter. Och då gäller det att se vilken av dem, hur ska vi få till en finansiering? Men jag menar, det finns ju annat som folk har vant sig vid och räknar med som ni tänker riva upp. Men avdragsgill läxhjälp till exempel, eller lägre arbetsgivaravgift för unga, halverad krogmoms, det tänker ju riva upp. Ja, vad vi kommer att göra, det kommer vi presentera i budgeten för det första. Så vi har en budget framför oss. Ja, men vi ska se vilken budget som vi ska lägga. Vi ska lägga en budget ser vi alla de förändringar. Men återigen, alla förändringar som görs under mandatperiod, det finns ingen regering som har rivit upp att man backar liksom inte tillbaks till det man startade en gång för länge. Ja, men mina exempel här är ju sånt som ni har sagt ni ska riva upp. Men just alltså det ska bli dyrare att anställa unga eftersom ni då vill riva upp den förändringen alliansregeringen har infört. Men ni ska behålla alliansregeringens skattesänkning. Det som har gått in i hushållskassa.
säger vi, det är de här pengarna. Det menar vi att det tänker vi inte ta bort för de som tjänar 60 000 kronor eller mindre. De som tjänar över från avtappning. Det är jättesummor. Det är tjänar 200 kronor för förskolan. Ja, men det är ju det som hushållen har att hantera. De konsumerar, de anpassar sin konsumtion, de har boendekostnader och det är vårt besked till dem. Den här skatten kommer vi inte att höja. Vi kommer inte att införa någon fastighetsskatt. Det finns ju delade meningar i ditt parti, minst sagt, om den här frågan. Röster från VU, Kvinnoförbundet, Studentförbundet, Aftonbladets ledarsida har ju ett upprop mot att ni vill ha kvar den här skattesänkningen. Och så här säger Lars Stjernqvist, kommunalråd i Norrköping. Alltså jag tycker ändå att vi ska vara ärliga i valrörelsen och säga att om vi vill försvara välfärden, då kan inte vi samtidigt behålla ett så pass lågt skattetryck som vi kommer att ha med den här sänkningen av jobbskatteavdraget. Lars Stjernqvist, vill att du ska vara ärlig? Ja, jag är ärlig. Det är precis därför man, jag säger som jag kan tycker. Kan man ha råd med allt? Välfärden är precis som idag och skattesänkning kan man behålla. När vi kommer till valrörelsen nästa år, då har vi framför oss 4 år på mandatperiod. Det reformutrymmet ska vi diskutera hur det ska användas. Och då kan man göra som borgarna säkert kommer att vilja, fortsätta sänka skatter i all oändlighet. Eller så kan man för en gång skulle slå in på ett nytt spår så vi ser till att människor kommer tillbaka till arbete. Vi satsar på skolan och välfärden. Och det valet sa jag idag, det kommer jag att se fram emot. Mm. Jag vill ändå hänga kvar lite vid det här. Jag menar, du säger så här, människor måste kunna räkna med vad de har i plånboken och planera sin liv efter det. Men om du nu tydligt, som här till exempel ikväll, säger då att nej, om vi vinner så kan ni inte räkna med att behålla de här 200-300 kronor som det handlar om i det 50 jobbskatteavdraget. Då har du ju varnat. Ja, men det är en hypotetisk fråga, jag säger ju inte det. Jag säger att de skatterna kommer inte vi att höja. Det är beskedet från Socialdemokratiska partiet. Ja, men ditt argument är ju att man ska kunna räkna med de pengarna. Men om du säger det så vet ju folk det. Ja, men som sagt, det är ju inte det jag gör, utan vi har valt en annan linje. Vi säger till de här löntagarna, breda löntagargrupper, ni kommer att få behålla de här pengarna. Och sen är det så att Lars Stjernqvist, det är klart att han är orolig för det, att vi inte har en finansiering av välfärden. Mm. Men som jag sa, vi har 20 olika intäktsposter i statsbudgeten, ungefär 20. Så det är klart att det kommer att finnas utrymme att ha en finansierad välfärd. Och det kommer vi har alltid finansierat våra reformer, våra kostnader och vi kommer att fortsätta göra det. Okay. Jag byter ämne. I dagens IFO-mätning får Sverigedemokraterna nästan 10%. Mm. Vad är den förklaringen till deras stora framgång? Jag tror att det finns en stor rädsla ute i samhället, en stor oro inför den verklighet vi faktiskt har nu med en hög arbetslöshet, en ökande långtidsarbetslöshet, neddragningar på skolan. Vi har en välfärd som krackelerar helt enkelt. Många upplever stora brister. Och då är det lätt kanske att som Sverigedemokraterna komma med den enkla lösningen, med den enkla greppen. Men jag tror inte att det är därför vi jobbar nu så hårt för att visa att det finns ett politiskt alternativ som tar problemen på allvar och som kan faktiskt satsa på jobben och skolan och utbildning. Mm. Finansminister Anders Borg var ju här tidigare kväll och jag frågade honom vad som oroar dig mest, vad som håller dig vaken på nätterna. Och då sa han regeringsunderlaget, vilka du ska regera med. Vad tror du oroar honom mest? Verkligheten. Han har regerat nu i 7 år. Vi har en högre arbetslöshet än när han tillträdde, när de tillträdde. Vi har en långtidsarbetslöshet som är katastrofal. Vi har människor som låses in i fas 3. Vi ser sjukvården som blir sämre på många håll. Den verkligheten, det borde åtminstone oroa dem. Men de tänker fortsätta sänka skatterna istället för att satsa på jobb och utbildning. Men vad säger du om det här som han tror håller dig vaken om nätet, nämligen regeringsunderlag? Vilka ska du regera med om du vinner? Inte ett dugg orolig för det. Är det några som borde vara oroliga? I mätning efter mätning så är det ett eller två av regeringspartierna som, inte kommer, många som inte kommer in i riksdagen överhuvudtaget. Mm. Så jag vore väldigt orolig om jag vore han. Men många väljare undrar nog, vilka ska ni gå med? Och då har vi sagt det. Och vi kommer att vara tydliga med hur vi ser på regeringsfrågan. Men det viktiga är att när valet är gjort, vad nu regeringen försöker göra det är att cementera en blockpolitik som svenska folket inte vill ha. Jag tror inte det. Utan vi måste ta ansvar för det valresultat som väljarna ger oss. Väljarna röstar inte på något block. Och om nu inte de tre små partierna ska låta sig helt ätas upp av Moderaterna så kommer de att lägga egna förslag under valrörelsen. Och då vet vi ändå inte vilken politik den regeringen ska föra. Okay. Du, i ditt tal idag i Vasaparken i Stockholm så talade du om din gamla vän Ellen. Mm. Och då satt vi och tänkte på redaktionen, för ni partiledare, ni gör ofta sådär. Ni tar fram en enskild person, en vanlig människa. Varför gör ni det?
Ja, varför gör ni det? Jag känner Ellen. Det är en speciell vän till mig. Du har nämnt flera människor under året. Hon säger, det var det jag sa i talet, hon säger till mig att du måste prata mer om de äldres villkor. Och då tänkte jag i det här talet, det ska jag göra för att det är en viktig fråga för oss. Vi ska titta närmare på det där retoriska greppet. Tack så mycket Stefan Löfven för att du kom hit. Agenda har letat upp människorna som får tjäna som krydda i den politiska retoriken. Det är en sjuksköterska som jobbar i Uddevalla. Ska vi fråga Ankit Pettersson? Förmånen att få träffa Darja Isaksson. Ulrikas arbetsmiljö, det är klart att det är en viktig fråga. Kontakt med verkligheten, det är det de vill visa upp. Att de förstår vanligt folk och ser hur deras politik påverkar. Och de politiska talskrivarna verkar älska knepet. Jag tycker att det här är ganska bra. Att man förankrar sina tal i verkligheten och att man gör det tydligt att det här är faktiskt någonting som betyder något för verkliga människor. När det funkar, när det sitter, när det är på riktigt så kan det bli väldigt, väldigt kraftfullt. Det blir en stark bild, någonting som folk tar med sig och minns efter ett tal eller en intervju eller liknande. Jag träffade Gunhild, en charmant dam. I förra veckan så träffade jag Ingeborg, eller Bojan som hon kallas. Men finns de på riktigt? Politikernas exempel. Jag talade med Jenny, eller mina medarbetare talade med Jenny igår i Nyköping. Hon är 25 år. Hon är svetsare, precis som Stefan Löfven en gång var. Hon är svetsare. Jenny är visserligen inte folkpartist, men hon tycker att tvååriga yrkesutbildningar är viktigt och blev därför Folkpartiets perfekta exempel från verkligheten. Sen om det hade varit vilket parti den hade varit så hade inte det spelat så stor roll. Utan mer att jag tycker att det är en viktig fråga att ta upp. Jag besökte ett företag i Åseda tidigare i våras och träffade en ung kille som precis hade fått en tillsvidareanställning. Det var ju ganska stort att statsministern kom och det var ju roligt. Och jätteskoj att han kommer ihåg just mig. Jag måste ha gjort ett gott intryck. Jag har mött företagare i små, slitna möteslokaler. Den här våren har jag rest. Det är inte bara Fredrik Reinfeldt som är ute och reser. Under mina resor i Sverige har jag mött många äldre. Det är ju aldrig någon nackdel att träffa folk. Men om man hela tiden måste referera till att man har så att säga, begett sig hemifrån och ut i en verklighet. Ja, då blir ju bilden att man faktiskt bor i någonting annat än verkligheten. Kampen om vem som har bäst kontakt med verkligheten har pågått länge. Om Jenny och Sebastian är några av de senaste exemplen så är det här Sveriges äldsta. Hallå. Det var i valrörelsen 1982 som Olof Palme började använda Ludvig Svenssons gardinfabrik som en måttstock för hela den svenska ekonomin. Och så går det till möbelfabrikerna i Tibro och jag brukar följa det där ända bort till Ludvig Svenssons gardinfabrik i Kina. För folk måste ju sätta upp gardiner när de flyttar in i lägenheten, va? Ivan Ludvigsson var vd på den tiden och han minns Palmes retorik som strålande reklam för gardinförsäljningen. Det är väldigt bra att bli känd utan att betala. Jag bjuder ju inte, som jag säger, jag bjuder inte ha någon marknadschef. Palme var bra på det. Sen gick det inte en valrörelse utan att varenda partiledare och andra toppolitiker kom på besök i gardinfabriken. Ja, sen kom ju allihopa, Kalle Bildt och Göran Persson och Anna Lind och gud allt vad de hette. Så det gick i en rad alltihop. Det var inget märkvärdigt alls detta. Pia Hoffner i Östersund. Precis det som Maria, Niklas eller Talek förväntar sig. Så man får inte stapla det för mycket på varandra, för då blir det liksom inte trovärdigt heller. Då märks det att det är ett grepp. Då ser det ut som att det är ett trick och då blir det inte trovärdigt. Det är liksom som att hantverket får inte synas. När Gunhild får spela piano så mår hon bra. Och med det så sätter vi punkt för säsongens första agenda. Tack för att ni tittade ikväll.
Mor? Det är inte det du ser som är viktigt, men det du tror du ser. Halvbroden, måndagar klockan 21 i ettan. Vad är för mat idag? Fläskägg och rotmos. Yes! På Operan börjar det närma sig premiär. Jag är nog väldigt mycket så, jag är stage animal, att jag vill ge allt när det gäller. Och i balletten ska dansarna handplockas. Det är så jävla svårt. Den enes glädje är den andras sorg liksom. Må bäste man vinna. Ja, det är så ballett är. Fan, kan någon hjälpa till där uppe? Det man inte vill ska hända. Livet på Operan, onsdag klockan 21, ettan. Det blir någon trygghetskänsla, 80-talet, ungdom, när allting var så lätt. Man överanalyserade ingenting. Det handlar bara om mig och dig och oss. Det är som en Big Mac. Man vet att man ska inte äta den och man ska inte tycka om den. Men ändå kan man bli så jävla sugen på den. Hur jag lyckas tolka den? Svårt. Kanske jättebra eller alldeles onödigt. Låt någon annan bestämma. Alla tiders hits får nytt liv i höstens stora musikunderhållning. Snart i ettan.